Så här kan en manuell inloggning se ut. Väljer anslut och då ringer modemet upp som vanligt. Men då kommer upp en dialogruta där jag får fylla i alla uppgifter. Mitt användarnamn och det password som jag har fått ifrån leverantören. Och sen måste jag dessutom fylla i vilket protokoll jag vill använda, i det här fallet PPP, och också vad min host heter. Men alla de här sakerna slipper man om man har gjort en inställning i inställningsdokumentet. Så, sen så går anslutningen till som vanligt.